Vad ska du göra, Oskar? Sälja saft. Här inne? Mm. Ja. Jaha, du ska sitta här och om du behöver gå på toa då? Nej, men den ena har jag inte saft i. Men, ja, hur ska de veta där ute då? Att du säljer saft här inne? Jag har gjort så här att jag har tagit löv ute på gatan. Sen har jag skrivit på dem att jag säljer saft här inne. Så kan folk se det så kommer de in och köper saft. Så om man bara hittar ett löv ute på gatan så tar de upp det så ser de att ja, här inne kan man köpa saft. Ja, men tror du verkligen själv att någon skulle... Hej, står på detta. Åh, oh, herregud. Man kan köpa saft här. Ja. Jag säljer faktiskt saft här. Vill du köpa saft av mig? Jag har jättegod saft här till dig, min vän. Saften är så god men smakar jord, min vän. Jord är inte gott, jag glömde bort, min vän. Men vill du köpa saft av mig ändå, min vän? Vill du köpa saft av mig ändå? Saft, jag har jättegod saft här till dig. Vill du köpa saft av mig? Jag har jättegod saft här till dig, min vän. Saften är så god men smakar jord, min vän. Jord är inte gott, jag glömde bort, min vän. Men vill du köpa saft av mig? Min vän, vill du köpa saft av mig? Jag får väl gå och kissa då. Men... det här är ju saft! Men vad är då? Vill du köpa saft av mig? Fastän jag är...